Välkomna bagare till vår virvarbärbaktävling. Regel nummer ett. Ni måste sluta baka så fort jag klappar i händerna. Regel nummer 1,75. Jag har begärt en uppfriskande pudding som ska rensa smaklökarna mellan provsmakningarna. Så Alice? Ja, Ers Majestät. Och låt mig få säga att du ser extra kunglig ut idag. Du brukar förstås alltid se kunglig ut. Och smulor, kan jag få börja om? Alice kommer att få extra tid för att göra min smaklöksrensare. Men dock kommer den tiden att gå dubbelt så fort. Det ska bli! En pudding som passar en drottning! Alla former av smet måste röras mot sols. Alla kaniner måste vara fergisar. Och viktigast, alla jättar är strängt förbjudna i köket efter att solen har gått ner. Frågor på det? Vad bra! På era platser, färdiga, baka! Kom igen! Dags att sätta fart, det är dags för bak. Rör ni så får en massa smak. Vi jobbar tillsammans med en sil och en sked. Lite ströss så får det bli. Nu bakar vi! Vad spelar ni för att spela? Vänta, är det där ett bromsbelägg? Japp. En dag gick vi till parken för att spela badminton. När vi hade glömt bollar och mamma råkade ha ett bromsbelägg i fickan. Så vi uppfann badminbroms! Nu känns det som... Det är lunch på gång! Åh, jag måste dra! Det är vår lunchsång. Lunchsång? Jag vet, de hittar på så coola saker. Okej. Okay. Tack och dags! Men innan vi äter kan vi ta en stund till att uttrycka en känsla av tacksamhet. Viv! Jag är tacksam för de här stunderna när familjen får vara tillsammans. Och jag är tacksam för att ni kommer att smaka på mina tacos innan hon kallnar. Jag har ett gott med avokubanska tacos! Riktigt varma och redo att ätas! Jag är vrålhungrig! Tack, Arnie! Nå? Wow, vilka otroligt läckra tacos. Underbara. Ja! Jaha, okej. Okay. Nu när ni har stoppat i er så är lag Superlärdarna ute efter revansch. Ja, oh, visst. Då kör vi. Turbojenhörningarna! Brohaha! Nej. Jag kommer aldrig lämna den här soffan. Var är ungarna? De pratar i telefon med Muffin. Ja, det nya året börjar bra. Jag har absolut ingen ork för lekar idag. Hit något, kära kunden. Ja, oh, nej. Det här kommer bli den mest otroliga resan du någonsin varit på. För annars får du pengarna tillbaks. Hoppa ombord, var försiktig. Nej, nej, vad händer nu då? Jo, pappa, kan du vara vår båt? Kan inte mamma vara det? Du är ju redan på golvet. Förlåt, alltså jag orkar ingenting idag. Är du sjuk eller? Nej, alltså jag bara... Pappa är trött. Ja, trött ja. Vi gick och lade oss rätt sent i natt. För att ni var på nyårskalas hos Muffins föräldrar. Hon såg ju när ni dansade på utemöblerna. Va? Låg hon inte och sov? Nej, hon vaknade när farbror Frans skrek: kolla när jag gör bomben! Och hoppade ner i poolen. Typiskt Frans. Snälla, var vår båt. Chili. Du är en mycket bättre båt än vad jag är. Visst, en båtlek. Sen får ni faktiskt leka själva. Hurra! Ha så skoj. Just det, mamma, du ska vara valen. Va? Prenumerera för fler videor och häng med till Disney Junior för att se dina favoritserier.